Anton Sandberg Magnusson, äntligen mål i A-laget. Hur kändes det? Underbart. Underbart. Du slet ju på hela matchen verkligen och du var verkligen värd det här målet. Hur ser du själv på matchen? Vi gör en bra match, tycker jag. Vi kommer inte många chanser, vi har väl en 2-stolpar tror jag eller något sånt där. Och brorsan har ju ett skott där som täcker, som är på väg in, som täcker gå över. Och vi tycker inte de skapar så mycket. Tycker vi gör en bra match. Hur ser du på din egen insats idag? Jobb och slet. Jag tyckte jag kunde hålla i bollen där uppe. Mycket hjälpte laget väldigt mycket. Och jag kanske inte kom så många chanser på matchen, men när den kom så satt den där skull. Grattis till segern och lycka till framöver. Tack.